Hej allesammans och välkommen till en video där vi ska göra en utav två delar. Vi ska nämligen prata om Kaja Skin. Sist vi pratade om Kaja så öppnade jag Kajas adventskalender. Och efter det så har det ramlat in allting från massor av kärlek men också mordhot och väldigt mycket negativt. Så om du inte tycker om Kaja, om du inte gillar Bianca, vilket jag i och för sig inte förstår för hon verkar vara den sötaste kvinnan på den här jorden, eller har problem med att jag uttrycker mina åsikter precis som jag vill, så är du fri att gå härifrån. Nobody gives a fuck vad du tycker. Så har du ingenting snällt att säga, gå härifrån. Jag kommer recensera Kaja Skin i två stycken delar. Jag har köpt hem alla produkter som Kaja har släppt. Och jag har också köpt hem, jag har lagt dem här vid sidan om. Jag har köpt hem det stora kittet med hudvård för normal hud. Och då det här kittet som är för alla som jag alldeles snart ska prata om, till en av er. Så de här och lite andra saker från Kaja kommer ni att ta chansen att vinna på min Instagram. Så jag lämnar en länk här nere. Var jättegärna med och tävla. Men upplägget i den här videon är, vi ska klämma, känna, använda lite och prata om dem generellt, vad jag tycker, tankar och så. Och sen om några veckor, det blir inget jättelångt test. Ett, för att de här produkterna, ingen av de här produkterna, vi har inga serum, vi har inga retinoider, exfolieringar, ingenting sånt. Vi har nada aktiva produkter. Så rent krasst skulle ni kunna få en recension redan idag. Men eftersom det är mycket produkter, jag kan inte lägga allt på mitt ansikte, utan vi klämmer och känner och lite så, så kommer ni få en del två utav den här videon om två ish veckor. Jag åker utomlands om 3 och någonting veckor om allting går som det ska. Och det betyder att jag behöver ha wrappat upp den här i god tid innan dess. Så det kommer en del två på kanalen där ni får se djupare vad jag tycker om sakerna jag hunnit använda dem. Men idag ska vi klämma och känna på varenda produkt. Så glöm inte bort att tävla på Instagram om ni är sugna på det. Nu tycker jag att vi börjar. Kaja har gjort en väldigt snygg lansering. Alltså verkligen, de har gjort någonting. Det enda jag har gjort är att öppna de här och kollat på innehållet, för att jag har spelat in lite de här sakerna som kommer ploppa upp i skärmen. Men Kaja har egentligen huvudsakligen släppt 3 stycken serier. Och det är först den för normal hud. Alltså det kommer passa den som inte har några direkta hudåkommor. Man är lite torr, du vet, när man har tvättat ansiktet och det är ingenting speciellt. Man har inga huvudsakliga problematik då. Och det är en Ultimate Hydration Toner, Soft Cleansing Cream och Hydra Boost Day Cream. Och det är alltså allting. Rengöring, ansiktsvattenkräm till normal hud. Sedan har de också släppt den serien som jag är mest intresserad av, för att jag tror att jag kommer tycka bäst om den. Det är Kaja Skin, deras Calming Toner, Gentle Cleansing Cream och Stay Calm Day Cream. Jättebra också, den är en egen liten variant. Även där har vi då rengöring, toner, kräm. Sedan har de den sista som jag kommer att använda allra minst. Det kan jag säga rakt upp och ner nu. Det är det här, och det här är Kaja Skin Oil Control. Vi har en Active Cleansing Gel, en Oil Control Day Cream och en Balancing Toner. Den här funkar till de som är oljigare och har mer textur, porer etc. Till varje så har de släppt ett... jag köpte de här färdiga kitten, så då fick man med ett utav varje av deras hårband. Och jag har så många Kaja hårband nu. Jag har originalet som jag tror är den rosa, men den ser lite annorlunda ut. Sen har jag den från julkalendern givetvis och så. Jag ska öppna en sån här direkt, för att jag vill absolut recensera det. Och jag tycker att den här gröna var finast. Så jag tar den här gröna. Jag sliter upp den bara. I don't even care. Oh, det är så himla mjukt. Och stort. Ah, älskar det. Så ska vi sätta bak mitt hår lite grann. Jag har ett väldigt, väldigt stort huvud och utan problem så får jag på mig Kaja hårbanden. Nu hade inte jag så jättemycket att sätta bak för att jag hade mina space bands. Men den känns bra. Den är ganska så här. Ah, jag har ju ett sen tidigare. Jag har inte hunnit använda julkalendergrejen, men de är trevliga. Och en... köpte man kitten så liksom ingick ju de här. Så den sätter vi på oss först. Nu är det lite så här då, va. Först ska jag ta med min klocka så vi ska tvätta ansiktet. Annars kommer jag att bada den. Det kan den i och för sig göra. Det är lite svårt när man släpper såna här. Men förutom då de här 3 serierna som Kaja har släppt, så har de då släppt 3 stycken produkter som ska funka till alla serierna. Först har vi en Careful AI Makeup Remover. Sedan har vi en Awakening Eye Cream och vi har en The Sleeping Beauty Night Cream. Och som sagt, jag kan inte testa allting i den här videon.
It's fine. Jag är utbildad makeupartist. Älskar, alltså mitt jobb och min stora passion i livet är ju att recensera smink och hudvård. Vilket betyder, jag är väldigt insatt, jag tycker att det är väldigt intressant med hudvård, jag kan väldigt mycket, men jag är inte utbildad hudterapeut, det kan ha med saker att göra så. Det jag säger är liksom min åsikt och vad jag har för erfarenhet utav grejer. Men nu ska vi börja prata om dem. Jag tänker prata om dem i olika steg. Det här är alltså rengöringarna då. Vi har olika typer utav rengöringar och allting. De kommer i lite olika storlekar och lite olika, alltså lite olika allting. Och vi ska börja med att prata om den här eye makeup removern. Jag har egentligen en preferens att använda en oljerengöring först. Tvåstegsrengöring, alltså en oljebaserad balm, någonting som är flötigt. För att lösa upp allt smink och sedan rengöra mitt ansikte med en vattenbaserad, alltså en gel eller en kräm på något sätt. Och därför använder inte jag så mycket eye makeup remover, för att det behövs liksom inte. Använder man en olja som första steg så tycker jag att det liksom inte behövs något mer. Så att jag hoppas och kan tänka mig att Kaya Skin kommer att släppa en olja eller en kräm i framtiden. Som ni ser, dagen till ära, nu ska vi se om jag får bort det här utan att riva av mina egna fransar, så har jag ganska mycket ögonsmink på mig. Jag älskar ju ögonsmink. Och jag fattar att alla kanske inte har så här mycket ögonsmink på sig, men jag tänker ändå att vi ska testa den i den här formen. Det här är mina favoriter. Jag pratar om det i min Kaya adventskalendervideo om du har sett den. För jag pratar om dem. Det här är mina favoriter, makeup remover pads. Så det jag kommer göra är att jag skakar den här. Och sen ska vi se om det här tar bort mitt ögonsmink. Det viktigaste med alla såna här typer av remover är att man faktiskt låter dem jobba. Det är ju oljor som bryter ner sminket, så man måste liksom låta den göra det. Och sen drar man försiktigt bort. Åh jävlar. Det rosa som är kvar på mina ögonlock, det är en stain. Det är inte någonting som eye makeup removern kommer att få bort. Men jävlar. Vad effektiv. Någonting som ni kanske ser dock är att den har inte tagit bort eyelinern som var vattenfast och har lim på sig. Det betyder inte att den inte kan ta bort det, men jävlar vad effektiv. Oj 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 oj. Tanken är ju att den här ska lösa upp liksom det värsta ögonsminket innan man tvättar ansiktet, och det gör den ju verkligen. Jag måste säga det, jag är inte en vanlig användare så jättemycket av den här typen av rengöring. Jag ska slänga iväg den här kartongen, men den här var inte dum. Inget ont i mina ögon. Jag känner inte heller att man får någon sån här fladdrighet, förstår ni, en hinna som jag bara, jag ser ingenting. Det känner inte jag överhuvudtaget. Som sagt, den här rosa delen här, den kommer jag inte att få bort. I alla fall inte helt, för att det är en så kallad stain. Alltså det är en ögonskugga som ofta är vegansk, som lämnas som en liten hinna på huden. Den försvinner om några tvättar liksom. Verkligen imponerad, så jättemycket fram emot att testa den mer. Och som sagt, den tog bort typ allting på en enda liten, ett enda litet försök. Sen är det då det här med rengöringar, hörni. Och jag kan säga rakt upp och ner att jag tror att jag kommer gilla någon av de rosa eller vita mest. Den här som heter Active Cleansing Gel, det kommer nog vara, alltså kan vi bara, innan jag går vidare med den här, kan vi bara prata om hur mycket jag hatar förpackningarna. Kaya som har haft en så otroligt snygga förpackningar och så, de är väl, alla färger tycker jag om. Jag tycker, älskar också att de har färgkoordinerat produkterna, du vet, efter vilken serie. Jag tror att det liksom hjälper folk jättemycket. Men de här fyrkantiga, bulkiga förpackningarna, jag gillar dem inte alls. Är det bara jag som tycker så? Jag gillar dem inte alls alltså. Jag vet då att några av de här andra kommer typ i tuber och så. Jag tycker det är mycket mer, jag tycker det är mycket snyggare, men det kanske bara är personlig preferens. Jag plockar väl ut de här stackars klänserna. Men jag tycker inte alls om det här fyrkantiga, hatar vad väl att ta i. Men det här är då alltså, denna pump i alla fall, det gillar jag. Låt oss se här då. Det här är en traditionell gel som jag antar kommer att löddra upp med vatten. Den löddrar upp även utan vatten, ser ni. Jag lägger lite här så kan jag testa lite grann. Nu har inte jag, ja, den löddrar ju verkligen onekligen super mycket. Jag tror dock att jag ska testa de här två, och det här är jättesvårt att göra på kamera. Ja, jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker ju såklart att den här förpackningen är, eller såklart, men jag tycker att den här är lite smidigare. Nu ska vi se. Det här ser ut som en, den här kommer jag gilla. Jag vet vad jag gillar för typ av rengöringar, och det här, this is just it. Jag vill veta vad den stora skillnaden är. Det jag kan säga är att den som är sensitive skin, nu ska vi se, den som är
för känsligare hud etc. Det behöver inte bara vara för de som är känsliga. Det är jättebra för människor som inte vill ha som inte vill ha så uttorkande produkter, om man inte vill bli torr och så. Den som är för sensitive skin är fetare, eller vad ska man säga, tjockare i konsistensen än den som är för normal hud. Jag skulle säga att sensitive är, den är lite parfymerad. Jag trodde att den skulle vara parfymfri. A cream to foam cleanser to gently remove oil, dirt, makeup, bla bla bla. Fragrance free. Det kan bara vara så för att jag har normalen precis bredvid. Den normala luktar jättegott, inte jätte flötigt. Och som ni kanske ser, jag hoppas att ni ser här, jag ska använda den på mitt ansikte, men den smälter liksom lite grann. Så den är definitivt lite oljig. Vi ska se om den lämnar en hinna på huden. Det kan vara av relevans. Jag ska gå och tvätta den med det här, och så ska vi se hur det känns. Nu har jag den som är för känslig hud, alltså den vita. Det var lite kvar på händerna kanske med den normala, men och sen har jag då tillfört lite vatten, som ni ser så rinner lite här och var. Det är jobbigt att vara skönhetsinfluencer, hörni. Men den ser ut att rengöra fint, den löddrar liksom lite, eller den emulerar väldigt, väldigt fint. Utan att, alltså den känns inte strippande eller torr på något vis. Så jag kommer göra det här, jag kommer även köra på ögonen vid badrummet, men om jag kladdar här i ögonen nu, då kommer jag inte tillbaka till badrummet alltså. Det ser lovande ut. Jag ska springa och skölja av den här, så ska vi se hur den känns. Okej, jag har så mycket tankar. För det första så tyckte jag verkligen om, det är den här som jag hade då på hela ansiktet. Och den här är, jag jämförde lite på händerna inne i badrummet, de är väldigt lika. Jag skulle säga att den huvudsakliga skillnaden här är att den är parfymerad och den är inte det. Den här testar jag mer under tiden som den här testet får pågå i några veckor. Det står att den har niacinamid och POA i sig. Det betyder alltså att den här är lite exfolierande också. Det kan vara bra att veta. Den heter ju också Active Cleansing Gel. Men bara så att ni vet det. Väldigt snälla, inte slippa ner. Jag känner mig inte torr och stram. Det enda negativa som jag också blir lite chockad över, det är det faktum att de gjorde inte illa. Nu har jag lite stain här på mina lock, som jag pratade om förut med ögonskuggan. Men jag har också eksem här. Man ser texturen på mina lock, tror jag. Att jag har eksem på locken och på läpparna. Det gjorde inte ont på eksemen. Kändes ingenting konstigt, ingenting. Men jag fick ont i ögonen. Alltså, när jag gjorde så här försiktigt och liksom tvättade hela mitt ansikte, för jag måste ju tvätta bort den här liksom, då gjorde det sved ögonen. Det är fortfarande liksom inte så bekvämt. Och det jag kan säga också är att inte ens ihop så har jag fått bort allt smink i borta. Och jag stod ändå lite så här försiktigt och tog bort stora klumpar utav lim. Ni ser kanske att allt lim försvinner inte. Så den här tar inte bort franslim. Jag har en sån här, nu är min lite missfärgad, det är en sån jag visade tidigare, den är helt ren. Jag tänkte att jag skulle ta lite bara och se om jag kunde få bort själva limmet. Och det behöver inte alltid vara världens big deal. Jag har rengöringar som jag älskar som inte heller tar bort limmet. Men lite oroväckande att det var så mycket av limmet kvar. Så nu kommer jag bara hålla den här lite grann extra liksom, bara på limmet och fokusera på det. Jag trycker ganska hårt, men jag drar inte hårt när jag tar bort det. Och så behöver man ju då ofta försiktigt så att jag inte sliter av fransar, massera bort det. Det tar faktiskt inte bort alla mina limrester i fransarna. Och det är helt avgörande för mig. Nu ska jag gå vidare till tonerserna. Vi har tre stycken, vi har en Balancing, Calming och Ultimate Hydration. Och det jag kan säga är, den stora skillnaden är egentligen ganska stor på de här. Balancing tonen har igen använt sig utav flera stycken exfolierande saker, som salicylic acid. Det är alltså BHA för er som inte vet. Sedan är det Calming toner med pantenol, som är en väldigt återfuktande ingrediens i Sensitive-serien. Och sedan är det Hyaluronic Acid-tonen. Och den här tonen, av att titta på den, så tycker jag att den är väldigt, väldigt lik deras mistar. Det kan bara vara en slump, men värt att titta på. De flesta hudarna tycker om, alltså jag tycker de här inte är snygga alltså. De känns billiga. Jag tycker att Kaja brukar lyckas, jag ska ta ut allihopa. Jag tycker Kaja brukar lyckas med att hålla sina produkter så himla liksom stiliga och så här lyxiga liksom. Men jag tycker att det här känns som lego bitar liksom.
vad ska jag? Med det sagt, jag älskar allt annat med dem. Färgvalet, alltså hur det är skrivet på dem, allt sånt. Men jag gillar inte det fyrkantiga. Jag kan inte svara på varför jag inte gör det. Jag gör bara inte det. Föredrog de här mycket mer. Men, det är samtidigt ganska unikt. Det jag skulle säga då är att jag kan absolut ha användning ifrån en sån här balanserade toner som salicylic, med salicylic acid i. Och varför och när? Oj, vad mycket doft. Oj, nu hällde jag också lite på munnen. Behöver inte dricka det. Toner klappar jag in med händerna. Så jag ska göra det igen nu utan att dricka det. Jag häller ut lite grann i handen. Och när jag ska ha det på ett specifikt område så tar jag från min ena hand och lägger med den andra. Ställen som jag har orenheter på och ofta får smutsiga porer, tilltäppta porer och så, är min haka, näsa och precis mellan mina bryn. Alltså inte ens hela T-zonen utan där, där och där. Därför finns det definitivt en användning för en sån här typ av toner för mig. Men direkt så blir jag så här stickig i ögonen nästan, för det är ganska mycket parfym. Jag vill verkligen säga att jag poängterar att det är mycket parfym för att jag vet att det betyder mycket för många. Det är inte helt avgörande. En del av mina favorithudvårdsmärken har massa med parfym och brukar ändå inte irritera min hud. Inte direkt och inte över tid. Så det behöver inte vara någonting negativt. Men ja. Sedan är det då de här två olika då. Alltså jag är extra AF. Jag kommer köra båda de här. Jag börjar med den lugnande tonen i botten. Jag vill veta konsistensen. Jag hoppas att den här är lite tjockare. Det är den. Den är liksom inte riktigt. Jag kan inte visa det här. Den är liksom inte riktigt. Den är lite härligt flötig typ. Och det är väldigt typiskt för pantenol. Och jag undviker då lite där jag har varit. Och resten av ansiktet. Och varför lägger jag då den här tonen först? Jo, det är för att den här återfuktar på egen hand. Medan hyaluronic acid, vad är då den huvudsakliga grejen? Det är hyaluronic acid är en sockermolekyl som binder fukt. Med andra ord, om jag nu uppe på den här, ajajaj. Nu började det svida på mitt lock. Fick jag lite toner där i frågan. Så att den här liksom återfuktar på egen hand. Medan hyaluronic acid binder fukt. Det är också något som finns i huden naturligt. Som vi tappar genom åren. Och den här är också så här härligt tjock i konsistensen. Mycket lättare också då. Alltså den rinner inte på det sättet. Ser ni det? Att den, det känns mer som ett serum. Ser ni? Jag hoppas att ni ser. Den kladdar lite. Oj, de här tror jag att jag kommer tycka om. Och den här lägger jag all over. Nu har den första sjunkit in. Och jag binder ihop med den andra. Om ni använder den här produkten på egen hand som ert enda ansiktsvatten. Vilket de flesta kommer att göra. Klappa in på. Torka inte ert ansikte helt efter ni har tvättat det. Utan låt ansiktet vara lite. Lite fuktigt liksom. What is this? Det gör, sticker lite på mina ögonlock. I'm not sure. Innan jag går in till dagkrämerna så kommer jag hoppa på ögonkrämen. Det här är Awakening Eye Cream. Jag tror att jag och många andra, för det första, det här är sexigt. Jag älskar allting med den här. Det tänkte jag på promobilden och allting. Jag älskar allting med den här utseendemässigt. Älskar metallgrejen som kommer kyla och verkligen massera in det. Jag älskar förpackningen, älskar typsnittet, älskar allting med den här. Ögonkrämen har bland annat koffein som kommer att hjälpa till att stimulera blodet under ögat. Och jag brukar lägga ut lite grann först. Sen slutar man trycka, jag brukar flytta mig lite. Du behöver inte gå hela vägen upp under ögat. Alltså hela vägen upp i franslinjen. För du vill inte ha ögonkräm i ögat. Och den här är så kall, den är nästan lite för kall. För den kommer ju direkt från posten. Så den har varit lite ute liksom. Och sen lägger man inte heller på ögonlocket. Behöver inte lägga någon ögonkräm. För att ögonkräm är. Eller ögonområdet är så tunn i huden. Att fukten kommer att vandra oavsett. Så använd det på brynbenet och under ögonen. Så kommer det så. Sen brukar jag bara gilla att hålla en sån här kall applikator här. Jag kan inte säga någonting om en ögonkräm. Eftersom jag gillar ögonkräm av två enkla anledningar. Och det är ett. Att återfukta ögonområdet ordentligt innan makeup. Och jag har redan haft makeup på mig idag som ni ser. Och två. Att jobba mot mörka ringar och fina linjer. Alltså torrhetsrynkorna liksom. Och det kanske den här gör, men jag kan inte säga det på en användning. Men jag kanske kan berätta lite mer vad jag tycker om den om två veckor när vi syns igen. Men definitivt, jag gillar konsistensen, jag gillar hur den ser ut. Den är inte ljusreflekterande, det brukar också vara en sån här grej som folk tycker om när det kommer till ögonkrämer. Att de drar till sig ljus så att man ser lite piggare ut. Det tycker jag inte att den är. Men den känns väldigt återfuktande och härlig. Så jag har ingenting direkt negativt att göra.
När det kommer till krämer så har vi en ifrån varje serie och en nattkräm. Och vi har Hydra Boost Day Cream från Normal Skin. Den har vitamin E som är väldigt återfuktande. I Stay Calm, alltså från Sensitive-serien, så har vi då Stay Calm Day Cream. Och det är aloe vera som är lugnande. Och återigen pantenol som är väldigt, väldigt återfuktande. Och sedan i Oil Control Day Creamen så har vi salicylic acid och pantenol. Och återigen här, det är väldigt mycket exfoliering. Alltså nej, den här är så stor. 50 ml är för övrigt branschstandardens, alltså standarden för branschen och lite högre. Företag brukar ha mellan 30 och 50 ml. 50 ml är mer eller mindre branschstandard nu, men det är en väldigt bra storlek. Det är en väldigt bra storlek på alla de här grejerna tycker jag. Det här tror inte jag kommer vara en ansiktskräm för mig. Den var fetare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag trodde att den skulle vara mer av en gel. Inte alls faktiskt. Den är mycket fetare än vad jag trodde den skulle vara. Jag ska alltså köra i händerna. För det här är ingenting för mitt ansikte. Det är bara inte det. Jag är helt enkelt för torr för den här. Men den är mycket fetare än vad jag trodde den skulle vara. Det där kanske faktiskt kan gå hem till och med för mig. Jag ska göra lite så här. Så att vi ser skillnaden på konsistenser. Den skulle kanske till och med gå hem för mig när det var lite varmare ute. Chockad över det. Och det där är väldigt viktigt att komma ihåg. Jag vet inte vad jag la korken där. Väldigt viktigt att komma ihåg när det kommer till oljig hudtyp. Och det är ju att även som oljig behöver du otroligt mycket fukt till huden. Precis lika mycket, du behöver smörja in den precis lika mycket som en torrare hudtyp. Sedan är det dags för den här då som jag har mest förhoppningar på. Och det är då Stay Calm Day Cream. Och den här tror jag på just nu i väderomslaget och så. Nu ska vi se här. Den är jättesvår att hålla i. Alltså verkligen, den bara glider ifrån så här, kolla. Jättesvår, jag gillar inte de här förpackningarna så. Doftar ingenting vad jag känner. Oh, den här konsistensen kommer jag tycka om. Den här påminner mig jättemycket om någonting. Jag kan inte säga riktigt vad. Jag lägger lite här. Den ser lite fetare ut, eller hur? Jag tror att det är den där vi ska smörja in ansiktet med just nu. Jag trodde också, om jag ska vara ärlig, att Kaja skulle släppa en olja. För det är så himla trendigt med olja. Och det här är alltså Hydra Boost Day Cream for Normal Skin. Låt oss se. För att oljor är så himla trendigt nu. Och Bianca som är så torr. Den är väldigt... Oj! Det är nattsidan som kommer in. Jag skulle säga att Sensitive är fetast. Medans... Normal är minst fet. Och combination skin eller oily skin är mitten. Jag gillar det. Jag ska torka bort allihopa, jag gör det inte så noga för att jag ska ändå smörja in mig. Men jag gillar konsistensen på allihopa. Det är ganska mycket parfym här nu. Nu håller jag dock på med alla steg på ett ganska litet utrymme, så det är väl inte så konstigt. Men I'm a little bit shocked. Jag kanske ska smörja mig med nattkrämen förresten. För vi ska prata om den i samma veva. Det här är då den som de har släppt i serien som passar alla. Och det är The Sleeping Beauty Night Cream. Och det här tycker jag är en fin burk. Det här tycker jag är väldigt Kaja. Det här känns liksom on brand. Medan jag inte tycker att de här fyrkantiga gör det. Jag vet inte. Jag kanske är jättekinkig. Men nattkrämen, nu är jag ju så kladdig om händerna så det finns ju inte. Jag ska se om jag kan få upp den med hjälp av min tröja. Nattkrämen har en liten sån här först och främst. Den ska då alltså funka på alla hudtoner. Jag lägger ut locket i locket. I alla hudtoner. Och jag har tvättat och tagit med en liten spatel. Jag tror att det är den här vi smörjer in med. Lite skeptisk. För att jag tycker att vi har alla olika behov på kvällarna. Men en torr eller känslig hudtyp kanske har ett visst typ av serum. Medan en combination oily har ett annat typ av serum eller så. Jag hade önskat att, jag trodde nog, ja kanske, att den här skulle vara lite fetare än vad det var. Som ni ser så sjunker den in väldigt, väldigt lätt. Men jag är ju också en sån person som är så torr som jag är, som gillar att använda en nattmask varje natt. Alltså istället för att ha den som en mask så har jag den som en nattkräm. Och ni som följer mig på sociala medier vet ju det, jag brukar dela mina favoriter hela tiden. Det är sällan jag använder en. Så, jag kan säga så här. De här är också ganska parfymerade. Ingen utav dofterna är speciellt skrikiga, men de är parfymerade och de är ordentligt parfymerade. Det måste man verkligen säga. Men jag tycker att den här känns bra. Jag tror att min torra hudtyp kommer att upplevas som ganska
torr om jag bara använder de här. Men de har inte, Kaja Cosmetics har inte släppt någonting i Kaja Skin. Ingen olja, inga masker, inga serum. Jag är övertygad om att det kommer när som helst. Alltså, det är typer av produkter som vi allihopa nästan använder i våran rutin på en daglig basis. Oj då, nu ska vi se om jag kan släppa av mitt hår lite. Oj, här har jag glömt lite smink också i hårfästet bakom hårbandet. Spontana första intryck. Utseendemässigt så fina, förutom de här fyrkantiga formerna. Det kanske är ganska Kaja. Vad tycker ni om det? Jag gillar den här bättre dock. Den här är lite mer slik, ser ni? Den här är liksom lite längre och lite mer slik. De här är svåra att hålla i. Ni såg när jag pumpade. Jag kan inte hålla den här. Alltså det är, jag kan ju slåss med den här liksom. Jag gillade i så fall den här var lite lättare och mer behändig att hålla i. Och jag gillar tuber. Jag älskar tuber. Men utseendemässigt är ju faktiskt inte det viktiga. Vad tycker jag om innehållet? Det här är verkligen lovande. Någon gång väldigt snart så kommer en full recension på Kylie Skin. På min kanal. För att jag köpte allting från Kylie Skin. Det finns en video där jag pratar om det första gången jag öppnade det paketet. Här på min kanal. Jag kan länka det här under videon om ni är sugna på att se. Men jag har testat Kylie Skins produkter. Och det är jättemånga som säger, ja, det står likt Kylie Skin. Jag håller inte med. Jag har alla Kylie Skin produkterna. Jag tycker inte att de här är lika Kylie Skin överhuvudtaget. Det här är inte ovanliga färger. Men jag tycker att de har gjort det till Kajas grej. Och jag tycker att det är jätte trevligt att de har färgkoordinerat dem ut efter vilken serie det är. Det blir väldigt lätt för en helt vanlig konsument att hitta vad man söker och så. Jag tror att det här kan bli riktigt bra. Jag gör faktiskt det och jag tycker att jag har ganska bra koll på ingredienser och sådär. Man kan inte titta på en ingrediens och bara, åh, den här innehåller alkoholdenat, då kommer den att suga. Absolut inte. Jag resonerar inte så. Alla hudterapeuter jag någonsin har gått hos vet att en formulering har mer med en eller två ingredienser att göra. Sen kan alla vara känsliga mot allting. Alla kan vara allergiska mot allting. Vatten, luft, solen. Man kan vara allergisk och känslig mot allting. Det som är viktigt är att hålla koll på sin hud. Blir man röd, gör det ont, får du ont i huvudet av parfymen, ja men då är det ju fel produkter för dig. Men jag tror att det här kan bli bra. Jag ser faktiskt jättemycket fram emot det. Jag kommer att komplettera med de här produkterna. Serum, solskydd, exfoliering. Annars så ska jag försöka använda bara dessa fram tills om typ 2 veckor. Jag ska försöka hålla ut så länge jag bara kan innan vi ska wrappa upp det här inför jul eftersom jag ska iväg till Zanzibar. Så tack för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om någonting, att ni lärde er någonting. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det och vara med och tävla om de här grejerna. För att jag tror att det är jättemånga av er som kommer att uppskatta dem. Tack för att ni tittade på dagens video. Ha det bra. Hej då.